Nu ska du få höra berättelsen om Anastasia. Du kan själv följa med i din bok. Varje gång du hör det här ljudet så ska du bläddra vidare till nästa sida. Nu börjar berättelsen. I Ryssland år 1916 levde en vacker prinsessa i en förtrollad värld. Hon bodde i eleganta palats och gick på storslagna fester. Hennes namn var Anastasia Romanov och hon var den ryska tsarens yngsta dotter. Anastasias farmor, änkekejsarinnan Marie, bodde i Paris och Anastasia var hennes ögonsten. En dag var Anastasia olycklig över att Marie, som var på besök i Ryssland, skulle resa tillbaka till Paris. För att Anastasia inte skulle glömma henne gav Marie henne en speldosa. Till den hörde en nyckel som liknade en blomma. När man öppnade speldosan med nyckeln spelade den en vacker vaggvisa. På nyckeln stod det "Tillsammans i Paris" och Anastasia bar den om halsen i en kedja. En ond man som hette Rasputin hatade familjen Romanov. Rasputin hade magiska krafter. Han ägde nämligen en sirlig glascylinder full av små onda demoner som lydde hans minsta befallning. Medan kejsarinna Marie fortfarande var på besök stormade Rasputin palatset tillsammans med en stor skara män. Det var starten på den ryska revolutionen. Familjen Romanov var tvungen att försöka fly och Anastasia sprang in på sitt rum för att ha speldosan med sig. Marie sprang efter henne för hon kunde höra hur männen närmade sig. Hon visste inte hur de skulle komma undan, men plötsligt hörde de en röst. Kom hitåt, genom kökstunneln! Det var kökspojken Dimitri som vinkade till dem från en hemlig dörr. De sprang snabbt fram till honom och Anastasia lade inte märke till att hon tappade speldosan. Dimitri hann precis att stänga väggen bakom dem innan männen stormade in i rummet. Anastasia och Marie lyckades ta sig ur palatset och de sprang snabbt ner till den frusna floden. När de hade sprungit en bit orkade Anastasia inte mer. Farmor! Skynda på mig, älskling! Men Rasputin hade följt efter dem och hoppade plötsligt ner på isen från en bro. Han ställde sig hotande framför dem. Du slipper aldrig undan, barn! Aldrig! I samma ögonblick sprack isen under Rasputin och han föll ner i det iskalla vattnet och försvann. Anastasia och Marie sprang snabbt vidare och kom fram till stationen, just som ett tåg började rulla ut från perrongen. En man lyfte upp Marie på tåget och Anastasia sprang efter så fort hon kunde. Marie skyndade att räcka sin hand ner mot henne. Här! Ta min hand! Håll fast i min hand! Anastasia grep tag i Maries hand, men i samma ögonblick snubblade hon. När hon föll slog hon huvudet i marken och svimmade. Anastasia! Marie såg förtvivlad Anastasia ligga livlös på perrongen. Men tåget rullade snabbare nu. Hon kunde inget göra. När revolutionen var över hade hela familjen Romanov blivit avrättad. Men det ryktades att Anastasia kanske fortfarande var vid liv. När detta nådde Maries öron utlovade hon en belöning till den som fann hennes älskade Anastasia. Under mer än 10 år mötte Marie många flickor som påstod att de var prinsessan. Men ingen av dem var den riktiga Anastasia. I tsarfamiljens tomma palats i Sankt Petersburg bodde ett par svindlare. Det var Dimitri och hans vän Vladimir. I palatset hade Dimitri hittat Anastasias speldosa och den hade gett dem en idé. De skulle hitta en flicka som liknade Anastasia. Om de kunde lura kejsarinnan skulle de få den stora belöningen och kunde leva gott resten av sina liv. Allting går helt enligt planen. Nu behöver vi bara flickan. Och tänk dig, Vlad, inga förfalskade papper och inget stöldgods. Vi får 3 biljetter härifrån. En till dig, en till mig och en till Anastasia. Vid samma tidpunkt anlände en föräldralös flicka till Sankt Petersburg. Hon hette Anja och hade med sig sin hundvalp, Puka. Anja hade tappat minnet för 10 år sedan. Den enda ledtråd hon hade till sitt förflutna var den kedja som hon bar om halsen med en blomsterformad nyckel. På nyckeln stod det "Tillsammans i Paris". Anja ville till Paris eftersom hon hoppades finna någon där som visste vem hon var.
Någon talade om att Dimitri kanske skulle kunna hjälpa henne med att komma till Paris. Så hon gick till palatset för att hitta honom. När Anja hade kommit in i palatset gick hon runt och letade efter Dimitri. Hallå? Är det någon hemma? Allting var täckt med ett tjockt lager damm. Och Anja såg sig nyfiket omkring. När hon kom in i den stora balsalen kändes det som om hon hade varit där förut. Som i en dröm såg hon festklädda människor framför sig. Och hon såg sig själv dansa runt med en mörkhårig man. Det här stället... Det känns som något jag drömt om. Björn i ring, vackra ting, minnet av gamla vänner. Och en sång någon sjöng länge sen i december. Minnet av en öppen famn. I min dröm är jag trygg och varm. Par i dans och harmoni till minnets melodi. Vad gör du här inne? Anja återvände till verkligheten av Dimitris röst som skrämde henne. Tillsammans med Vladimir gick han fram till henne och de bara stirrade på henne. Hon stod under ett porträtt av Anastasia och de liknade varandra otroligt mycket. Här fanns svaret på deras böner. Är du Dimitri? Söt. Kanske, det beror på vem som frågar. Jag vill åka till Paris. Anja förklarade varför hon ville till Paris. Dimitri och Vladimir blinkade åt varandra och sa att de faktiskt själva var på väg till Paris. Vi tänker återförena storhertiginnan Anastasia med hennes farmor. Vet du, du påminner lite om henne. Samma blåa ögon. Romanovska ögon. Dimitri och Vladimir erbjöd Anja en biljett till Paris om hon ställde upp på att träffa kejsarinna Marie. Men de berättade inte om belöningen. Anja accepterade erbjudandet. Jo, om jag nu inte är Anastasia så upptäcker ju hennes farmor det och så var allt bara ett misstag. Men Rasputins gamle vän, fladdermusen Bartok, satt på en bjälke i taket och hörde allt. Vid hans sida stod en dammig glascylinder som plötsligt började glöda och utflög små bevingade demoner. De förde Bartok ner i underjorden där Rasputin nu levde. Bartok berättade för Rasputin vad han nyss hade hört. Men Rasputin bara klagade och jämrade sig. Titta på mig. Jag går i bitar. Jag är ett vrak. Alltså med tanke på hur länge du har varit död så är du rätt snygg.
Om jag bara inte hade tappat de mörka makternas gåva. Det var nyckeln till min styrka. Bartok pekade på glascylindern som stod vid sidan om honom. Vad menar du den här mojängen? Rasputin tog cylindern och tryckte den till sig. Med hjälp av demonerna kunde han göra sig av med Anja. Han var nämligen säker på att hon var Anastasia. Min gamle vän, tillsammans igen. Nu ska min mörka önskan besannas. Den sista Romanov ska dö! Tåget på väg till Paris försökte Vladimir och Dimitri lära Anja allt om Anastasia. De försökte också lära henne hur en prinsessa bör uppföra sig. Men Anja blev irriterad på Dimitri eftersom han hela tiden kritiserade henne, så de småbråkade största delen av resan. När de kom ombord på skeppet skulle Dimitri lära henne dansa vals. Men det visade sig att hon var bättre på det än vad han var. Hon kände att det inte var första gången hon dansade vals. Dimitri och Anja såg varandra djupt i ögonen medan de dansade. På resan försökte Rasputin flera gånger att komma åt Anja, men det misslyckades varje gång, så Rasputin fräste och skrek av raseri. När Dimitri, Vladimir och Anja kom fram till Paris åkte de till kejsarinna Maries kusin, Sofie. Vladimir presenterade högtidligt Anja och Sofie studerade henne noggrant. Du milde, hon liknar verkligen Anastasia. Men det gjorde ju många av de andra också. Sofie ställde en massa frågor till Anja om Anastasia, som Anja svarade rätt på. Till sist frågade hon Anja hur Anastasia hade flytt ut ur palatset. Dimitri och Vladimir stelade till eftersom de inte hade berättat för Anja om flykten. De blev stumma när hon trots det svarade. Det var en pojke. En pojke som arbetade i palatset. Han öppnade en vägg. Förlåt, det låter knasigt. Väggar som öppnar sig. Anja hade svarat rätt på alla frågor. Men Sofie berättade att kejsarinnan inte ville träffa dem. Hennes hjärta orkade inte med att träffa fler bedragare. Sofie föreslog istället att de skulle komma till teatern på kvällen. För dit skulle hon och kejsarinnan för att se den ryska balletten. När de kom ut på gatan dansade Vladimir runt av glädje. Vi grät! Vi ska möta den kejserliga högheten ikväll! Och vi ska få 10 miljoner rubler! Och vi kommer att bli... Vlad! Vlad! Hon är prinsessan. Men Vladimir hörde inte på honom. Anja, vad otroligt! Jag trodde nästan på henne. På kvällen gick Dimitri och Vladimir till teatern. De väntade på Anja utanför. Vladimir var nervös för hur det skulle gå när de mötte kejsarinnan. Men Dimitri var helt lugn. Vi behöver inte bekymra oss om någonting. Hon är prinsessan. Jag vet. Men... Nej, det gör du inte. Jag var pojken i palatset. Han som öppnade väggen. Hon är den äkta varan, Vlad. Det betyder att Anja har hittat sin familj. Och vi har hittat arvingen till den ryska tronen. Vladimir visste inte vad han skulle säga. Han tyckte att de skulle berätta sanningen för Anja med detsamma. Men Dimitri hade en annan mening. Han hade nämligen förälskat sig i Anja. Prinsessa gifter sig inte med kökspojkar. Jag vet, men... Vi fortsätter med det här som om ingenting har hänt. När Anja kom tappade Dimitri hakan. Hon var elegant klädd och vackrare än någonsin. När balletten var slut gick Dimitri och Anja till kejsarinnans loge. Anja väntade utanför och Dimitri gick in i logen. När han presenterade sig blev kejsarinnan rasande. Dimitri, jag har hört om er. Ni är lurendrejaren från Sankt Petersburg som höll auditioner för att hitta en Anastasia-kopia. Kejsarinnan knuffade ut Dimitri ur logen och Anja såg rasande och besviket på honom. Hon hade hört allt vad kejsarinnan hade sagt. Du använde mig. Jag var bara en del av din plan för att få hennes pengar. Nej.
Jo, det kanske var så i början, men allt är annorlunda nu, för du är verkligen prinsessan Anastasia. Det är sant! Men Anja vill inte höra mer. Hon gick ilsket sin väg. Dimitri såg förtvivlat efter henne. Anja, du måste få veta sanningen! Men Anja hörde honom inte. Kejsarinnan gick ut till sin bil där chauffören väntade. Men när hon körde iväg upptäckte hon att det inte var hennes vanliga chaufför som körde. Det var Dimitri. Dimitri körde henne till det hus där Anja bodde. Han tog upp speldosan ur fickan och gav den till kejsarinnan. Var har ni hittat den? Dimitri berättade att han hade hittat den i palatset. Och han övertygade kejsarinnan om att hon åtminstone borde tala med Anja. Kejsarinnan gick upp till Anjas rum och knackade på dörren. När Anja släppte in henne fick kejsarinnan syn på kedjan som Anja hade om halsen. Hon bad Anja ta av sig kedjan så att hon kunde titta lite närmare på den. Den var vår hemlighet. Min Anastasia och min. Kejsarinnan gav Anja speldosan. Speldosan? Så jag kunde somna när du var i Paris? Anja började nynna på vaggvisan som speldosan hade spelat. Över vågor och stränder. Minst en sång jag dig gav länge sedan i december. Åh, Anastasia, min Anastasia. Med tårar i ögonen omfamnade Marie och Anastasia lyckligt varandra. På en annan plats smidde Rasputin ondskefulla planer. Och Bartok skulle hjälpa honom. Men sätt igång! Vi ska på party! Party i Paris! Just det! Oh, jag kan lära dig de senaste stegen! Man börjar liksom med... Oh. Sen gör man en himla knasigt med höfterna så här. Det är himla roligt! Men Rasputin skulle inte på fest för att dansa. Han hade läst i tidningen att det skulle hållas en stor fest för att fira kejsarinnan och Anastasia till slut hade funnit varandra. På den festen skulle Rasputin äntligen göra sig av med Anastasia. Samma eftermiddag sände Marie bud efter Dimitri. Hon ville ge honom belöningen, men han tackade nej. Marie förstod inte varför han plötsligt inte ville ha pengarna. Unge man, var hittade ni speldosen? Ni var pojken, eller hur? Kökspojken som fick ut oss. Ni räddade hennes liv. Och mitt. Sedan återförenade ni oss igen. Och vill inte ha någon belöning. Nej, inte längre. Är det ett förnuft som talar? Nej, snarare mitt hjärta. Jag måste gå. Dimitri gick. Och på väg ner för trappan mötte han Anastasia. Hon trodde att han hade fått belöningen och hälsade kyligt på honom. Med sorg i blicken sa Dimitri farväl till henne. Och hon såg ledset efter honom när han gick ut genom dörren. Dimitri visste att han inte passade in i en prinsessas liv, så han hade bestämt sig för att resa tillbaka till Sankt Petersburg. Senare på kvällen började festen. Anastasia stod på en balkong och såg ner på de festklädda dansande människorna. Marie kom fram och ställde sig vid hennes sida. Han är inte här. Ja, han är nog upptagen med att smälla sin belöning så fort han kan. Min kära, han ville inte ha pengarna. Anastasia blev lycklig när hon hörde det. Och Marie tvivlade på att livet som prinsessa var det rätta valet för Anastasia. Vad du än väljer så kommer vi alltid att ha varandra. I samma ögonblick såg Anastasia Puka springa ut i parken. Hon gick för att leta reda på honom. När Anastasia närmade sig Puka hörde hon en röst som viskade hennes namn. Hon blev rädd och sprang ut på gatan. Plötsligt stod Rasputin framför henne. Anastasia. Ers kungliga höghet. Titta vad 10 år har gjort med oss.
Du, en underbar ung blomma. Och jag, ett ruttnande lik. Det är ansiktet. Plötsligt kom Anastasia ihåg vem Rasputin var. Rasputin lyfte upp glascylindern och de små demonerna flög iväg. De rev Anastasias klänning i bitar och slet diademet ur hennes hår. Men i samma ögonblick kom Dimitri springande. Han hade inte kunnat resa utan att tala med Anastasia en sista gång. Rasputin kastade upp Dimitri på en stor staty av sten som föreställde en häst med vingar. Hästen blev levande och flög vilt runt i luften. Du kommer att få en kick av den här! Dimitri kämpade för att hålla sig fast, men till slut föll han av och låg livlös på marken. Puka sprang fram till Rasputin och slet glascylindern ur handen på honom. Utan demonerna hade Rasputin ingen makt, och Puka la ner cylindern på marken framför Anastasias fötter. Anastasia stampade hårt på glascylindern medan hon triumferande såg på Rasputin. Glaset gick sönder och de små demonerna försvann som genom ett trollslag. Rasputin började att smälta medan han skrek i högan sky. Till slut förvandlades han till stoft som vinden blåste bort i natten. Anastasia sprang fram till Dimitri som fortfarande låg livlös på marken. Hon grät och strök honom försiktigt över kinden. Då rörde han på sig och Anastasia kramade honom lyckligt. Jag trodde att du var på väg till Sankt. Det var jag. Då kom Puka springande med Anastasias diadem i munnen. Anastasia tog sitt diadem och såg först på det och sen på Dimitri. Dimitri passade inte in i hennes nya värld. Och Anastasia förstod att hon var tvungen att välja mellan kärleken och ett liv som prinsessa. När Marie och Sofie kom hem från balen hittade de ett brev från Anastasia. Kära farmor, önskar mig lycka till. Vi ska snart vara tillsammans igen i Paris. A bientôt. Sofie dansade runt av förtjusning. De har rymt. Åh, är det inte romantiskt? Det är ett perfekt slut. Nej, det är en perfekt början. Marie log, för hon var lycklig för Anastasias skull. Hon visste att det riktiga valet för Anastasia var kärleken.